Shampoo och conditioner repairing och protecting är den perfekta duon för dig som har ett kemiskt preparerat eller färgat hår eller kanske till och med upplever att du har ett skadat hår. Den innehåller extremt kraftfulla vegetabiliska proteiner och färgbevarande extrakt som till exempel grapeseed-extrakt som har förmågan att bilda en film runt hårstrået som skyddar emot strålar från solen. UV-strålning kallar man det, va? Ja, UV-skydd. UV-skydd. Och vem ska då ha det här? Jo, men det är som Mattias sa där. Om du har ett färgat hår, du har folieslingor, eller någonting som är preparerat, så det här är perfekt. Och framför allt om du vill få upp lite mer glans i håret. För du får det blir verkligen sån här en ytbehandling av håret som är fantastisk. Våra schampon och conditioners är ju fria från tvättaktiva sulfater. De är parabenfria, de är fria från silikoner och de är vegan. Och vad ska man säga mer, Mattias? Det är väl, men just att om du väljer ett shampoo från den här serien så kan du välja även en conditioner från en annan serie. Så du kan customisera. Men vårt val är att vi har gjort de här tillsammans för vi tycker det är en väldigt bra duo ihop.